22, 22, den perfekta, ja, come and get it. Vad har vi då som är så kaxigt som vi är? Nu måste det vara kaxigt. Ja. 22 är den kaxigaste luckan. Roma Bianco, här pratar vi italienare som lurerar den här festen. Det här verkar kaxigt kan jag säga. No name boxar. Ska ta och ladda den. Vad har vi här då? En 13% i Bianco från 2021. Bianco betyder bara att den är vit. Ja. Vi får testa, är det vit italienare? Jag har ingen aning om vad det här är för någonting, så vi sparar den till lite senare. Vi ser 22, vi ska upp med den här. Ray Lager, Amber Lager, okej. Amber Lager. Ray Bianco Lager. Ray, ledsyn. Kan komma och behöva senast. Det vet man inte. Vad har vi här nu? Åh! Fruktsallad! Det här... Det kommer gå in i min lilla... Ja... Jag tror att det här också... Men jag skulle vilja säga en rökig fruktsallad. Ska vi börja med vinet idag? Vet du att ta frukta på det? Ja. Det är en liten rökton. Men jag känner inte fruktsallad. Jag känner bara lite rök. Den är jättefruktig. Och du tycker det. Men jag får se smaken. Ja, nej. Rökiga viner. Det är inte gott. Kan vara. Du kan fatlagra och ha goda grejer, men det här... Ja, nej. Den får betyget... Det. Blärka. Det är... I betyg. Man kan inte ha vita viner lagrade på... Det finns bara en sak som du kan säga om det här. Och det finns en... det är inte mandelmassa, men... Pratar vi i kaffet nu? Ja. Ja, men det här är tydlig mandelton. Det här är mandelmassa alternativt... Björn Lim, ni som kommer ihåg det. Wow. Alltså mandelmassa och körsbär. Jag tänker lite... Björn Kister. Lite åt... vet du om? Röda burken, varför fick man en sked med den? Man skulle inte äta. Servera inte lim med sked till barn. De äter det. Men det luktar ju marsipan kanske. Ja. Och det här smakar marsipan. Det är marsipan och chokladdryck. Det här är så juligt och så gott. Det här var bra. Det här är det juligaste de har levererat hittills, det kan jag säga. Marsipan är juligt. Googla den där och ta en sista skvätt av den och se att hur jävla marsipan är den. Ja, avsluta min redan. Så nu är jag på Bärkan här. Nu ska vi vidare till Bärkan. Då har vi som sagt, det här är en Vortex of Mayhem. Dry Hop Rye Amber Lager. Så att det är en råglager. Rågen är ju bara att du har använt ett annat
Oh. Du får en annan typ av sötma med jävla rågen och en annan fyllighet. Det är bra öl. Julig. Halvjulig. Det skulle funka i vissa lägen men inte alltid. Vortex. Det fungerar väl lite i det här mellanläget om man inte riktigt vet att ska vi knäcka nötter? Ska vi öppna julklappar? Vad ska vi göra? Alla står ut här. Jag tar en öl. Funderar ni? Mm. Då kan man ta en öl. Och den här kommer ju funka till allting. Den kommer inte vara optimal. Men den kommer ändå funka. Precis. Den är inte optimal till något, men funkar till allt. Ja. Så är det. Siktar man brett, träffar man ingen. Siktar man smalt, kan man träffa en. Mm. Och det vet vi. För vi har gjort många av det. Men 23. Precis. Blir imorgon. Blir imorgon. Ses då. Ha det.